Så kör vi igång diskot. Vi kommer att bryta ett bord eller två. Baren är öppen naturligtvis. Nu är det fri stim, eller som de säger i Västvärmland. Nu är det fri suping. Vi måste ju presentera. Vi har en speciell gäst här nere. Ge honom en stor applåd. Han som ska spela tills ingen är kvar längre. Ifrån Kil, ge en applåd. Danny Fin! Så tre
trevlig prestation. Tack så hemskt mycket, Göran Born. Alla får en egen sköna DJ. Det betyder att vi är dubbel DJ ikväll. Tack för det, säger Annika. Och snälla.